Här är Lentons! Lentons består av Håkan Adelsson från Linköping och Henrik Nyman från Tullaberg. Bandet har funnits sedan 1997 och har mest skrivit och spelat in på kammaren där hemma. Håkan och Henrik är bästa vänner och skriver mycket personliga texter. Något som enligt dem båda kan kännas lite läskigt. Nu när musiken blir mer offentlig. Håkan jobbar på bank och Henrik som IT-tekniker. Nu står de här på scenen som bidrag nummer 2. Lentons. Thank you.
från Åtvidaberg och från Linköping, Håkan Adolfsson och Henrik Wiman. 4-12! Vilket stöd i lokalen! Här har vi flaggat Lentons på som skyltar ner. Det är arbetsplatsen där borta som hälsar på lite här. Det är hela bankkontoret som har kommit hit. Håkan Adolfsson, hur känns det? Bra, fruktansvärt här. Du tar ju alltså, ta lite vatten. Henrik Wiman, en kommentar. Jättekul. Stort tack, ska ni ha. Men jag ringde er och berättade att ni hade kommit med i den här finalen. Så var det så att du satt på jobbet där, Håkan, på banken. Det är en radioklassiker redan faktiskt. Jag har nog liksom aldrig känt att man har varit först så irriterande och störande som jag var när du tänkte att jag var en säljare. Och sen att man blev så välkommen att det vände så snabbt. Ja, absolut. Men du ska inte spela upp den nu. Nej, vi ska inte spela upp den. Och när ni besökte mig i studion så sa ni det, att ni har ju bara spelat hemma lite grann ute, men väldigt mycket hemma komponerat och hämtar musik från er själva och bjuder på hjärtats tankar. Och det var lite läskigt nu att få lämna ut sig inför publiken. Hur är det när ni har gjort det? Det känns jättebra och vi är supernöjda. Spark i baken! Vill ni rösta på Lennart?